Du var hans vän och det var ett tag sen. Ni brukade prata varje dag. Nu sitter han i studion, försöker göra låtar, men allt för ofta slutar de i tårar. Han försöker vara stark när han går genom motvind. Du känner honom väl, du vet, han går stort in. Han önskar du var här och kunde höra, kunde se. Och på varenda scen är det som om du var med. Och nu sitter han där i studion och skriver igen. Och jag hoppas du är där in till själen av en vän. Jag saknar dig min bror. Jag saknar dig mer än vad du tror. Vi ses på andra sidan. Men till dess kommer jag saknar dig min bror. Jag saknar dig min bror. Jag saknar dig min bror. Jesper, själen av en vän. Varsågod, Fredrik Kempe. Alltså Jesper, så härligt att du får till en fullträff här ikväll. För det var precis vad det var. En riktig jävla fullträff. För mig är det så himla uppenbart vilken sorts artisteri du skulle kunna ha. Och det var precis det artisteriet vi fick nu. Och glöm inte det. För det är så värdefullt att hitta sin grej. Jag är berörd och jag är lycklig för din skull. Tack för det. Jag tycker att du sjunger fantastiskt fint. Det blev ett väldigt fint framträdande. Men samtidigt kan jag känna så här att jag saknar lite den här genuina känslan som både Kenring och Titiyo har i sina respektive versioner av låten. För det är så här, Jesper, du har ju placerat dig själv i ett fack. Och då blir det här helt plötsligt inte trovärdigt för mig när det kommer efter ett sånt framträdande vi såg innan. Nej, det där, jag håller inte med alls. Jag säger så här, alltså, jag känner att det du gjorde just nu, du sjöng och uppträdde den låten på ett väldigt fint och elegant sätt. Det var så elegant och man kände verkligen det du ville förmedla. Det var själsligt. Och jag känner att det var en till Jesper Classic alltså. Och det var verkligen gourmet liksom, jättefint. Och sen hade jag värsta crushen på Titiyo också back in the day, men det är en annan sak.